15 sekunder. Och det är klart för start lopp 4. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det fjärde loppet inifrån ett Rose Hills Trump. Här kommer det andra spår, nummer 2 Majors Prosecco, längre ut 5 Riverdale Zed. Då är det galopp för 2 Majors Prosecco in i den första svängen, 1 Rose Hills Trump i ledningen. Fram i andra spår, nummer 5 Riverdale Zed. Som också får överta här när vi kommer ur den första svängen är det nummer 5. Riverdale sett i ledningen upp till 500 meter. Kilometertiden är 1:19,1. Fram som första till andra spår nummer 7. Rajon Time. På innen som trea nummer 4. Listas Baylis. Där bakom nummer 8. Direkt Vendil. 1400 meter återstår, 5 Riverdale Zed i ledningen. Liten lucka till andra som är 1 Rose Hills Trump i andra spår. Som första häst 7 Ride on Time. Galopp var det längre ner för nummer 9 Havberg Solo. Upp för baseringen 1000 meter på 1:18,1. Vi har även haft markförlust på vägen för nummer 3 Tea Time. 5 Riverdale Zed i ledningen med varvet kvar till mål. Längre ner i fältet finns även nummer 2 Majors Prosecco lucka till 6 Tornado OC. Ute på slutrundan mindre 900 meter till mål för nummer 5 Riverdale Zed med 7 Ride on Time utvändigt i rygg på ledaren 1 Rose Hills Trump. Ut på långsidan, 5 Riverdale Zed passerar 1500 meter. Kilometertiden är 1:18,1. Jämfart är framme mindre än 600 meter till mål för 5 Riverdale Zed. 5 Riverdale Zed, 7 Ride on Time utvändigt in i slutsvängen. Så skärps farten på ledande nummer 5 Riverdale Zed. Som nu sticker ifrån sina konkurrenter här mitt i den sista kurvan. Några längder nu till nummer 1 Rose Hills Trump där bakom nummer 4 listas Baylis och 8 direkt Vendil. Inför upplopp överlägsen ledning för Konrad Lugauer tillsammans med nummer 5 Riverdale Zed. Som har lämnat sina konkurrenter långt bakom sig där nummer 4 listas Baylis tar upp jakten på nummer 1 Rose Hills Trump. Om andra priset för segern blir överlägsen för 5 Riverdale Zed. Screaming up a blade into the night.
Resultat är från lopp 4. Här segrar 5 Riverdale Zed och Konrad Lugauer. Tvåa blev 1 Rose Hills Trump, Peter Untersteiner, och trea nummer 4 listas Baileys, Thomas Urberg. Ordningsföljd 5, 1, 4. Vad tänker du på? Det blev bra. Du ser verkligen glad ut. Ja, det är alltid. Det är väl det. Man blir glad med så fina hästar såklart. Och det värmer på hjärtat. Varför är den här så fin? Ja, jag springer fort. Springer lätt fort. Och ja, jättefin mer på alla sätt och vis. Ibland får jag en känsla av att du gillar att liksom köra rätt så fort genom den sista svängen fast du inte behöver för att liksom ha hög fart på upploppet. Stämmer det? Behöver det är en åsiktssak. Jag tycker att unghästar ska utvecklas. Och det är mitt sätt att lära dem, speciellt när de har krafter kvar. Och jag tycker det är bra skola. Nu har den börjat med 2 raka segrar, den här hästen. Vad finns det inombords? Det får framtiden visa. Såklart ser man att det finns bra kapacitet i henne. Sen behövs det också lite tur på vägen, men om det flyttar på så kommer det säkerligen bli en lördags mer, och resten får vi se. Du har lite uppfödning också. Ja, vi har en liten uppfödning, inte så många mer än, men satsar på 3-4 ston och har lyckats ganska bra. Verkligen, stort grattis. Tack ska du ha. Konrad Lugauer och show när han vinner med Riverdale Zed.